Allt för Sverige är SVT-serien som går ut på att 10 amerikaner med svenska rötter åker tillbaka till sina förfäders hemland för att lära känna Sverige, lära sig mer om sin familjs historia och eventuellt träffa sina släktingar som man har kvar här. Nu i höst sänds den 11:e säsongen på TV, och ända sedan starten har Anders Lundin, 65, varit programledare. Han gör det med bravur och är allmänt omtyckt för sina insatser. I varje avsnitt visar han nämligen upp en kortfilm för amerikanerna för att de ska lära sig om en specifik högtid, ett klassiskt svenskt fenomen eller om varför svenskar gör på ett visst sätt i olika situationer. Ofta tenderar han att måla upp svenskarna som osociala, kalla och tråkiga. Redan i det första avsnittet kom det på tal. Då var det många tittare som kommenterade Anders Lundins sätt på Allt för Sveriges officiella Facebook-sida. Efter att det sjätte avsnittet sänds på SVT har tittarna återvänt med ny kritik i kommentarsfältet. Det kom efter att Anders Lundin, på nytt, anklagat svenskarna för att vara dåliga på att fira landets nationaldag, för att ingen egentligen vet vad vi firar. De tycker att han generaliserar för mycket och folk är rädda att amerikanerna ska få en helt snedvriden bild av hur vi verkligen är. Jag tycker verkligen om den här serien, men jag upplever att i Anders kortfilmer om Sverige och svenskarna så följerligar han verkligen Sverige och svenskar. Lite att sänka och håna. Synd i en verkligen annars underbart serie, skriver en person. Jag tycker, Allt för Sverige, är ett superbra program. Har dock en fråga, varför framställer man Sverige så negativt hela tiden? De medverkande matas med enligt mig med felaktiga negativa åsikter om Sverige, skriver en annan. Anders Lundin verkar helt besatt av att ge en negativ bild av oss svenskar, kommenterar en tredje. Så är det och så har det varit varje år. Under varje säsong så letar man upp negativa saker och trycker in detta i amerikanerna. Så himla fjantigt och det är det sämsta i ett annars bra program, skriver en person. Han förstärker de förutfattade meningar som finns om svenskar överlag. Annars gillar jag programmet, uttrycker en till.